God morgon, good morning guys, good morning. Hoppas att det är riktigt bra med er, med mig är det fett nice. Vi har precis vaknat och ska som vanligt dra iväg och käka frukost. Så vi ska se Båstad Skansen om det är bra frukost. Jag hoppas det. Vilket härligt väder vi har idag. Igår var en liten skur, idag det är dunderleverans. Frukosten är till den här uppe i kongressen. De har ju typ 5 olika byggnader i det här hotellet. Det finns någon som heter festvåning. Där ska vi vara. Så här har vi frukosten, bra utbud. Det här är trevligt. Vi har sån här egengjorda våfflor här också. Fett nice. Det där är... Ew. Det här är första hotellet som har en äggbenedikt som Ystad hade, du vet, på middagen. Det här har de på frukosten. Det blir egna såna plättar. Handmade by Ben. Smack. Den bara slam. Time to hit the spa. Ska bli jävligt skönt att spa lite på morgonen. Shit, för det har man inte gjort nu på ett tag. Vilken jävla pool det finns här ute. Det här är Infinite Pool. Infinite! Okej, dags för lite spa här nere. De har ju en ångbastu här, så jag tänkte, när man tar ångbastu då öppnas alla porer. Så vi har tagit med en ansiktsmask också som är fett bra. Så, ansiktsmask efter och så blir man fresh. Då är det den här. Den här är jättebra. Så här ser jag. Oj, shit. Fresh? Så den här rekommenderar verkligen. Vi brukar ta många ansiktsmasker. Har vi lärt oss att de här som är billiga, de som en pack liksom, eller vad det är, på Rusta och sånt där. Det är inte så jättebra faktiskt. Det händer ju inget. Det är så placebo typ. Det här händer verkligen grejer. Blue face. I love blue cheese. Ja, då var det dags att checka ut alldeles strax. Ska bara käka en liten mellanmål. Det här är dunder keso. Jag gillar det här som mellanmål faktiskt som fan. Jag har en liten fråga, tänkte jag så här, att jag har märkt att mina visdomständer, de, alltså det är inte så att jag känner av dem, men jag har märkt nu senaste året, eller senaste 1,5 år, att som ni ser här, min tand här har typ gått bakom. Och då tänker jag så här, det är inte så jävla nice. Tandköttet här, det brukar typ så här svälla upp lite och så här, det blöder och sånt. Tanden blir mer och mer bakom. Så jag tänker typ så här, vad för åtgärder kan man ta? Jag vet inte om någon av er har haft så här liksom. Vad kan man göra? Om det finns någon quick fix eller om man måste typ så här, ta tandställning eller så här. Kommentera jättegärna om ni har något tips. Jag vet inte om man kan googla, men jag tänker någon av er kanske har erfarenhet liksom och gjort någonting som har blivit så här, att det blivit rättat liksom. Fan, det var så jävla många som rekommenderade det här stället. Och nu har vi ju varit på så många span. Så man jämför ju såklart så här. Och om man skulle betygsätta det här 1-10, då skulle jag ge det en 6. Det är ändå bra betyg, men på något sätt så är det, fan jag vet inte. Det var inte riktigt så här my type of spa kanske. Jättehärligt ute på brygga, rooftop, allt det här. Men det blir för mycket associering med typ tennis och paddel och allt det här. Så att den tappar hela den här spa-upplevelsen. Jag vet inte, det känns inte som ett spa-spa. Ja, den får en 6 då. Nu ska jag bara äta upp och packa ihop lite. Och så ska vi vidare mot nästa äventyr. Så vi ska vidare mot nya äventyr nu. Och jag har fått väldigt många tips vart man kan åka och sånt. Och då var det mellan 2 ställen. En var strandbaden i Falkenberg. Och jag kollade på lite bilder. Och jag vet inte om det är dåliga bilder där eller någonting. Men det var lite så här, det ser bra ut. Det är bara att det ser ut som att det är bra på sommaren, typ, tänkte jag. Så jag tänkte, fan, vi hoppar där då i så fall. Jag såg nyss på YouTube också att JLC var ju där för typ 3 år sedan och tydligen är det utnämnt då som Sveriges bästa spa. Men det är någonting som inte tilltalar mig där. För jag tänkte, det är kanske samma som det här hotellskansen. Så då fick det bli hotellet i Varberg som heter Stadshotellet. Det verkade asnice. De har någon så här Asian spa. Så det tar ju 1 timme dit. Det blir asnice faktiskt. Det känns också som så här, jag har tänkt på det här. Typ i Norrland. Då är allt nära där uppe, så man kan åka dit, 1 timme dit, 1 timme dit, 1 timme dit. Här i Skåne, då är det också så här, 1 timme dit, 1 timme dit, 30 minuter dit, allt är så här skitnära. Stockholm, det är bara det. Och så ska du någonstans från Stockholm, då är det så här, bam, 3 timmar. Då är vi framme i Varberg, hotellet ligger där borta. Shit, vad stort hotell. Eftersom jag bokade sista minuten så får vi inte checka in den. Man måste checka in vid 3, och klockan är typ 1:30. I come with gifts. Vi tänkte så här, eftersom vi ska checka in nu om ungefär 1 timme, så ska vi vara lite effektiva och spela in en reagera på Ex on the Beach till Dianas kanal. Ja, jag kan lägga länk i beskrivningen för den är redan ute. Så här är vår pizza som vi ska käka samtidigt och reagera. Yummy! Boom. Så, vi har precis reagerat klart på Ex on the Beach i bilen. Det här var next level edition. Det var fett trevligt i alla fall och nu kan vi äntligen checka in. Så vi ska bara parkera bilen. Man måste parkera bilen typ en bit ifrån hotellet. För att man gick in, jag bara, vart kan man parkera bilen? Alltså,
de bara, ja men hotellets parkeringen ligger 5 kvarter bort typ. Man bara, okej, dags att checka in då. Varberg, det här spat är tydligen asiatisk spa. Så det här ska bli intressant. Så det här är jättefint hotell alltså. Jag märker ju så som hon snackade i kassan. Det var så här, de har allt möjligt här. Så hon sa att vårt rum, ni ser ju det här är så här tydligen. Hon bara, men det är så här standardgrejer, alltså det är ändå fint. Ni ser ju såna här hoteller. Men så fort ni märker att det börjar bli lite exklusivt, då har ni kommit rätt. Det lät så jävla bra, hon sa det på ett så vackert sätt typ. Så det blir spännande att se. Oh shit, här ska vi chilla sen Daniel. Massagestol. Chilling in the elevator. Chilling in the elevator. 8.41 här. 8.24. Ska vi se det? Ajajaj. Snyggt. Här har vi rum. Oj. Oj oj oj. Wow. Oh my god. Och vi har jacuzzi. Uff. Vad är det här då? Här är Baja Maya. Och ser du balkongen Dennis? Vi har en fet balkong också. En balle med bra utsikt här, pizza. Ja, det här. Yeah! Och det är en till toalett. Shit, värsta rummen. Vilket jävla hotellrum alltså. Och sen är det fet spa också, Asian spa. Vi ska se alldeles, alltså vi har spa om 2 timmar. Så det är inte riktigt än. Diana ska sätta sig och redigera sin X on the beach video nu som vi spelade in. För den ska upp idag. Får se vad jag hittar på. Får kanske spela kul med mig själv här någonstans. Eller kanske sätta mig i jacuzzin, bada lite utan Diana. Okej, så de har yoga och massa såna här grejer om vi vill ta sen. Eller sista är ju typ snart. Nej, det här är fan Yasuragi-grejer, Johannes. Frukost på rummet om vi vill. Så vi får pricka in grejer om vi vill käka på rummet. Jag skulle dock vilja se buffén också. Hörru, jag tar nog ett bad då. Jag vill prova ändå. Diana ska redigera videon nu och hon behövde en mus. För det är jobbigt att redigera utan mus. Oj, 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 det tar så jävla lång tid. Så grattis. Jag ska fylla upp badkaret nu. Eller jacuzzin, fan det här är ju next level. Alltså jacuzzi. Ska vi se om sängen är skön då? Oj, oj, det här kommer bli en shit. Alltså jag är fortfarande så jävla glad över det här rummet. Grejen är så här, jag har fått väldigt många frågor om varför är vi ute på så många span och såna här. Vad är det liksom så här? Det är spa på spa på spa på spa hela tiden. Självklart är det för att det är fett kul och det är fett härligt såklart. Men sen finns det ju också en större tanke bakom den här. Jag kommer inte riktigt gå in på detaljer nu och sånt. Men jag samlar erfarenhet och information helt enkelt om vad jag tycker om, vad jag tycker ser nice ut, vad folk diggar och såna här grejer. För att eventuellt sen i slutet på året eller början på nästa år börja med ett eget projekt. Jag vill inte säga det än, men eget spa. Så det är det. Jag åker runt och kikar lite på det som alla rekommenderar, det som är bäst. Och sen vill man ju öppna såklart det bästa. Vad fan, det är ingen idé att öppna något så här halvdant. Det ska vara liksom av erfarenhet. Och som fan, det här är skitkul faktiskt att åka runt på äventyr och se allting och sånt. Och verkligen ta del av olika span som finns. Behöver lite energi hörni. Mitt gust! Uff, den där var fylld. Vilket fet! Det var så jävla fel. Men jag tycker att vi kikar in dagens mittkus nu. Uff, jag känner att det är dags att hoppa i snart. Jag känner en båt. Hon heter Mastu. Nej, hon heter Jacuzzin. Oh. Det var lite varmt det här. Men nu ska ni få bada lite med mig då. Jag vet, jag kan lägga ut en Q&A på min story. Så jag kan svara på lite frågor. Jag har fått in lite frågor nu förhoppningsvis. Ska vi se. Då har vi en fråga här från Daniel 060. Vilken stad har varit er favorit under resan i Skåne än så länge? Vilken stad? Alltså jag måste nog säga Helsingborg. Det var så jävla nice vibe där helt ärligt. Väldigt nice vibe. Men sen fick vi också rundtur där och vi fick se ganska mycket. Får vi se om jag tycker samma sak sen efter resan är slut då. Edin 9807 skriver: har du tänkt på att söka modelljobb? Va? Det är lite så här en komplimang kan man säga. Så tack som fan, det smycker om det brush. Nej men faktiskt, när jag var yngre så ville jag ville bli modell när jag var yngre. Någonstans så, jag vet inte vad som krävs för att bli modell och sånt. Det är väldigt så här utseendebaserat antar jag. Jag har ingen aning om hur det funkar med det här. Jag vet inte om jag är rätt look. Alltså jag vet inte om vem som helst kan bli modell eller hur det ser ut idag i modellbranschen. Jag vet att det är väldigt strikt, så här måste du väga, så här lång måste du vara. Jag vet inte, jag har ingen aning faktiskt, men jag tror inte att jag vet faktiskt inte om jag hade velat vara det eller. För att det känns inte som att sitta och posa så här. Jag är skitkräft på de här poserna, men jag vet att det är lätt att lära sig. Man måste någonstans vara väldigt fotogenisk.
Och det känner jag kanske inte att jag är. Till exempel om vi tar han som är på Let's Dance. Jag vet inte vad han heter nu, men han är tillsammans med Peggy Parnevik typ, så här. Han tycker jag har så här perfekt modellutseende. Jag har ju tänkt på att söka förut så här, men det är nog inte någonting som blivit av. Och det är kanske inte, ingenting jag är sugen på faktiskt. Anton Stein, hur får man positiv mindset? Grejen är så här, jag tänkte snacka om det här faktiskt i en annan video, men jag kan ta upp det nu ändå. Positiv mindset är någonting du måste starta själv med. Det är inte så att det bara kommer eller någonting. Du måste, det är som att man måste öva in det. Det är som en muskel nästan. Att du måste börja se grejer från ett bredare perspektiv utan att bara värdera det som något kräft eller någonting och identifiera dig som det där. För det egentligen, du behöver bara vara objektiv och sen bara, ej vad tacksam jag är över att jag får uppleva det här, vare sig det är bra eller dåligt eller någonting. För ur de dåliga grejerna så kan du alltid lära dig, det blir som en läxa kan du se det som. Och ur de här bra grejerna, det är bara tacksam. Och i slutändan, man kan bara vara tacksam av allting. Och det här positiva mindsetet är ju bara fan, vår existens. Fy fan, det är så djupa tankar jag får ibland. Men tänk er så här då. Nu vet jag inte så här, hela vårt universum då, hur stort det är och hur vilken prutt vi är i hela universum. Men av allting som man kan födas till, nu vet jag inte liksom utanför vår jord och aliens och jag vet inte fan vad det där är, men hur det skulle vara. Men av det vi vet då, i dagsläget, av allting man kan födas till på jorden, så är man född till en människa. Vi har så mycket möjligheter att skapa och alltså göra så mycket grejer. Bara att jag sitter här och badar, jag känner för att bada, jag känner för att göra det här, jag känner för att gå och prata med någon, jag känner för att göra det här, sitta på och kolla i film. Alltså man kan göra så mycket. Och jag är så tacksam över en sån grej liksom. Till exempel om man kunde föds till typ en myra. Alltså nu vet jag inte liksom hur livscykeln fungerar och såna här grejer, men man kunde lika gärna föds till något annat som kanske inte alls lika kul. Bara existensen känner jag bara, jag är tacksam som fan. Varje morgon när jag vaknar, jag bara, åh, fan vad nice, ny dag. Idag ska bli guld. Jag är tacksam över att jag får vakna. Jag har sagt det flera gånger. För det är många som inte vaknar idag. Jag känner mig privilegierad varje dag över att jag vaknar och är vid liv. Bara där känner jag det här mindsetet. Det är fortfarande jag som rullar det här, för att jag måste aktivt applicera de här tankarna. Men till slut så blir det ju en del av mig. Och det blir en del av mitt tankesätt. Och det påverkar hela min utstrålning, hela min energi, hela min omgivning. Och det börjar bara rakt ifrån en själv. Det är ingen annan som kan komma och bara så här, ja, det måste börja inifrån en själv. Och faktiskt, jag känner så här, det är fett nice. Jag skulle rekommendera alla att börja tänka mer positivt och sånt. Och inte kanske så här, man måste hitta sin egna maze. Men man måste faktiskt, hur fan ska jag förklara? Lite långt svar, men jag hoppas ändå att det är chill att ni förstår det här. För det är ganska viktigt perspektiv. Jag vet inte, ni alla har ju egna perspektiv, men jag delar med mig utav mitt här nu. Man ska inte identifiera sig med problem. Många som, jag har ju varit på botten själv, jag vet hur det är. Allt känns piss, jag är inte värd något, varför händer det bara skit mig? Allt det här skitgrejen. Men det är egentligen du som ser det där och du identifierar dig där med det där. Och det här är inte du. Det här är ditt sätt att se fakta på. Det här är grejer som händer. Men hur väljer du själv att se det här? Och så fort du identifierar dig med det där och du identifierar den här grejen som något dåligt, klart ditt liv kommer suga då. Oh my god. Men tänk er, det finns folk som behöver gå 3 kilometer för att dricka från en vattenpöl som är smutsig för att få i sig lite, alltså, lite näring eller vatten. Och ändå är de fucking glada och tacksamma. Förstår ni vad sjukt det är? Allt handlar om mindset, hur du ser på grejer. Och då skulle jag säga bara, inte identifiera dig med allt det här. Och vara observant och objektiv. Och bejaka allting bara så att, ej, det här är situationen som händer. Jag är tacksam över för att jag får uppleva allt det här. Det är det jag tror. Alltså, jag har, den större delen av mitt liv har jag bara varit där och identifierat mig med allt som händer. Och så fort det är någonting dåligt eller bra eller någonting och jag blir påverkad som fan. Och nu numera liksom, om det händer någonting mindre bra då, om man ska säga så, eller någonting som jag tycker är jobbigt, så vänder jag ändå alltid på det och bara, fan, jag är tacksam över det här ändå, fan. Det här, varje natt när jag går och lägger mig, jag bara, jag är tacksam över allt det här härliga som händer, och jag är tacksam över att
det här hände mig, det här. Vad kan jag lära mig av det här? Okej, det här. Det finns så mycket, men man måste faktiskt analysera mycket själv. Jag tror just sociala medier, när du använder telefon, tv och sånt, det tar ifrån mycket egen tid med dig själv. Och jag tycker alla behöver egen tid med sig själv och kunna reflektera. Och använda den tiden kanske på kvällen innan man ska lägga sig, istället för att hålla på med luren eller någonting sånt. Och gå igenom din dag bara. Ah, hur ser jag på det här? Bara tänk med dig själv. Umgås med dig själv och bara gå igenom allting. Det skulle jag säga är ett bra tips. Och sen, ni får göra som ni vill. Alltså, jag delar bara mitt perspektiv. Då har vi en fråga här från Al-Nader Ahmed. När ska du filma Säg till dem straffet? Ja, så mitt straff var ju att jag ska tatuera in Säg till dem. Den kommentaren som fick fett med likes. Så vad fan är det där? Så den fick som 2000 likes. Men jag tänkte att jag ska göra det när man kommer hem till Stockholm och så ska vi dra till Josef Loco. Så får vi se vart jag ska tatuera det. Det är Diana som ville bestämma det också, så det blir spännande faktiskt. Alltså de här tatueringarna jag har, de betyder verkligen så här mycket för mig. Och så kommer någon sån här jävla gutt-tatuering, men det får bli som det blir. Det blir ett litet segment i mitt liv som jag kan se tillbaka till. Och bara just det där jävla ordet jag använde. Sista frågan går till Lallish Elfen Ben Sunda. Variera mer content, inte bara spa och sånt. Då kommer fler fastna för kanalen igen. Jag förstår frågan, jag fattar, men jag varierar redan. Det är bara att nu man är iväg, då är klart man filmar, man vloggar. Fan, det är fett härligt att filma allt det här som man är med på. Men så fort man kommer hem, då gör man lite annan typ av content. Sen när man gör, det är liksom, det är inte samma typ av content. Men jag fattar att det ser ut som att man är på spa hela tiden, men så är det inte. Men det har varit lite så på sistone bara. Varierad content, 100%. Så det var den frågestunden i alla fall. Det var lite kort, men ändå lång. Dags att spa lite! Diana är nu klar med sin redigering på Ex on the Beach. Och då säger vi att det är dags för spa! Och så här ser morgonrocken ut, som man får här. Det är riktigt så här. Arigato! Hur fan pratar man så här japanska? Ja, let's hit the spa! Asia spa. Det här, de har ju liksom relax och bastu här. Det här är utanför spat. Så det här tillhör inte ens spat. Ångbastu och grej. Here it is, guys. Oj, kolla. Här är så här, du vet, ett mysigt rum. Det här man gör säkert så här yogaklasser och sånt. Oj, det var någon som chillade där. Så man får välja en korg som man relaterar till. Den där tycker jag är faktiskt väldigt fint. Jag ser här, jag kommer ta den här. I feel good. Det här är jag. Okej, vi fick precis förklaring på hela spat här. Och jag kan nog säga att det här, utan tvekan redan nu, jag kan säga att det här är bästa stället vi varit på hittills. Alltså rent ut så här hur det ser ut. Men fy fan, jag ska visa what the fuck alltså. Så här ser omklädningsrummet ut i alla fall. Så man kommer in, har vi en liten spegel här. What's up, Ben, mitt gus, yeah. Och så har vi tvagningsgrejer här då. Det här är lite så här, ja exakt, japanskt. Så det här är japanskt. Man gör så här i Japan tydligen. Häftigt, det här ska jag göra sen. Vi ska kika in spat nu, fan det här är, alltså ni fattar inte. Men när hon snackade, jag bara, wow. Mycket möjligheter, valmöjligheter. Jag tänker vi börjar uppe eller? Alltså wow, det här är grejer. Okej, så vi har precis badat i poolen här. Och det här är helt maxat. Det är helt så här, olika stationer överallt, hela poolen. Så typ så här, där är fotmassage, där rundjogging, ryggmassage, allt möjligt, magmassage. Och hela, alltså. Det är en uteterrass här i alla fall och en bastu här. Så här är ett vanligt relaxrum om man vill bara chilla, ta det lugnt, ta det launa. Sen har de jättefin pool här, fotbad bakom och vanlig pool här som man bara chillar i. Ska vi kika vidare, rum för vila, tempelrum, markerar territorium. Så här är också bara chill, vad fint det är. Wow. Just det, de sa så här att de har fixat ett rum också. Så det känns som att man ligger i magen när man föds. Så det är en vattensäng som är varm, kolla. Oh my god. Nu är vi blötade också, vi kan inte... Ja, men shit, och det är så här som jag brukar ha på tvn hemma. Jag har kommit till himmelriket, hörni. Så det här är ljus då, som ska göra typ att man får vitamin D och grejer. Och kolla, man har hörlurar så man kan lyssna på någonting också. Alltså det är ingen som här rekommenderar det här. Alltså av alla span som finns i hela Sverige och hela Skåne som jag har frågat om, så har jag fått så mycket rekommendationer, men bara en om det här stället. Det här tog första platsen. Alltså, my god, det här är helt... Och vi har inte ens gått igenom hela spaten. Okej, ska vi kika in gymmet då? Gymtime. Det här är fet gym också. De har ju allt möjligt här. Shit, och vi tyckte Ystad var hype. Kallbad i mitten. Lite olika bastun, typ 5 olika bastun. Ångbastu, doft, färg, terapi. Eukalyptus. Jag är tjock alltså, jag är helt i chock alltså. Ey, vad nice. Och det här är varma källor. För mig så har Yasuragi alltid varit number one, bästa spat i Sverige. Överlägset. Och alltid så har man jämfört med Yasuragi.
Men det här stället i Varberg tog första platsen. Så som jag snackade om att jag har planer på att göra ett eget spa. Det här spat har, alltså det här är ett spa som typ jag skulle kunna ha gjort, känner jag. Det här är liksom, man har tagit det bästa av allting och gjort maxat. Alltså wow, ni som inte har varit här, ni måste åka hit och prova, alltså wow. Vi har precis fått lite room service. Så det är det här vi ska käka till middag nu. Uff. Ooh la la la. Ooh la la la. Ooh la la la. Okej guys, det har blivit lite sent. Jag har hållit på att ladda upp en video här nu och det är ganska dåligt internet på det här hotellet. Fan, allt är verkligen bra, bra, bra. De borde bara lägga lite extra peng på internet. Jag vet inte om alla egentligen använder internet så som jag använder det, för att jag behöver ju ladda upp video och såna här grejer. Men det tog lite tag och nu är det lite sent, så vi ska gå och lägga oss. Så med det sagt, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Lämna jättegärna en like, så ses vi i en ny video imorgon. Sticker ni för det så jävla bra så länge då.